tjenare. Hej, hej. Efter att ha varit på rull hela förra veckan så har jag nu gjort mina 2 stycken hundpass, 12 timmar plus 12 timmar. Och vi tänkte åka upp till Kungshamn ikväll då. Men hösten är så fin så att vi är på rull denna vecka med. Det är vi. Vi hann inte utforska klart där nere i Halland. Så att vi åker neråt lite igen. Ja. Yeah. Nya äventyr, nya platser. Häng med. Följ med. Had a few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job and moved uptown. I bought you everything, you never questioned why. All this time I waited for a season where everything felt right. All the different phases and the reasons to make it all work. Ja, nu hittar vi vårt nattaställe här. Särö Västerskog. Det ska vara ett naturreservat. Vi har varit här en gång tidigare för några år sedan och då var det gratis i alla fall. Parkera här. Ganska långt borta från E6:an och vägpiraterna. Så vi är här i parkering i alla fall. Och det står inga. Ja, det kan du. Ser ju ingenting, det är mörkt. Ja. Vi kör lite längre upp, va? Här eller längst upp? Längst upp. Längst upp, ja. Eller? Ja, så stör vi ingen. Och längst in. Längst in också? Ja, för att sist så... Kommer så bilar. Ja, så kommer jättemånga mycket ja, men, bilar. Ja, men då var vi här på en helg nu, det är måndag, ja, det, alla jobbar. Ja. Alla men jobbar. Vad gör det? Om vi sätter dem så här längst in. Ja, vi nej, jo, det är ju träd som behöver bilen. Så backa det in. Det är inte så bra. Nej, så backa in. Jo. Fan, kan man se något med backbomberna nu eller? Hur fan ser det ut? Jag släppte lös katten. Ja, hon grällde för mycket. Mm. Jag ser fan att du någonting i backkameran här i mörkret. Du, det är bra. Där ser jag några buskar ganska nära i backkameran. Ja, det ser bra ut. Perfekt parkering. Bilen står rakt också för röven går ner. Så, här står vi i natt. Ja. Ser mysigt ut. Du. Spökskogen. Så jag stänger av. Okej. Okay. Ja, nu parkerar vi här vid Sär Västerskog är det. Och här ska vi i alla fall stå tills imorgon. Vi kanske står här en dag till. Tills på tisdag morgon sticker vi då istället. För vi kommer inte ganska sent nu 11 då. Och gå ut med katten där. Kolla lite grann på höstlöven i skogen där de faller ner. Det kan bli kul. Och så gå ut med katten i skogen och leka. Hon får jagas lite möss där i skogen. Det finns säkert under löven. Jag tycker nog det är jätteroligt att spana lite och lyssna när vi prasslar under ner löven. Så att nu tar vi en bira. Klockan 11. Nej, inte jag. Nej, jag tar en Heineken gör jag och sen går och lägger mig. Så får det bli. Jag tar ingenting. Nej. Natti natti. Natti natti. God morgon. God morgon. Nu har vi vaknat här i Särö Västerskog. Söder om Göteborg. Och
vi kom hit vid 11-tiden igår kväll ungefär och jag kom i säng vid 11:45 och ungefär som det är då. Ja. Tog en bira bara. Somnade som en stock. Ja, och tyst och lugnt har vi varit här, helt becksvart ute. Och här står det vanlig EP-skylt på den här parkeringsplatsen, så här får vi stå på i vardag i alla fall 24 timmar. Men vi tänkte ta en rövare och stå här i ett dygn till, en natt till om man säger så. Men då flyttar vi bilen några platser bara idag på eftermiddagen. Så kan vi stå här 24 timmar till. Parkerar man här på en fredag får man stå här tills på måndag. Antagligen som lördag, söndag gäller inte den här 24 timmars regeln, utan då får man stå fritt då, om man säger så. Nu tänkte vi ta en liten promenad här i området och se hur det ser ut här i Särö och Västerskog. Det är mycket bilar här i alla fall nu är det på en måndag och de flesta har ju hund med sig. Så att, det är fina promenadstråk här. Det ska vara ett naturreservat här med och en liten utsiktsboss, men det var lite väl långt att gå dit tyckte jag i den här blåsten, så att vi går lite så långt. Det är på 1,5 kilometer bort ungefär. Får vi se hur det ser ut på ställplats, parkeringen. Ja, där står vi helt alena själva. Det finns säkert plats för ett 100-tal bilar i alla fall här, det tror jag ju. Gamla hus här finns det överallt. Det är ett gammalt hus. Fint ställe det här. Stallbacken ligger där. Ja, restaurang Stallbacken ligger ungefär på 100 meter uppe i backen när vi kom. Restaurang, den är öppet alla dagar utom måndagar då är 11-1. Alltså 11 till och så 01:00 på natten. Så här ser det ut. Ja, det kommer lite folk där va, så att jag stängde av kameran ganska hastigt. Jag vill inte filma folk i ansiktet, det gillar inte då. Och här i havet där nere, en båthamn och en marina. Där har de två på restauranger. Ja, det hade de, ja. Ja, där nere har de två restauranger där nere i hamnen då. Men nu vet jag inte om det är öppet längre. Det får man kolla på Google Maps, så var säsongen är över nu, båtsäsongen. De är säkert öppet. Ja. Och så, här har vi förbudsskylt, då gäller det trafik till bostadsområdet. Så här ser det ut. Gammal stenmur där. Nu går vi uppåt här lite granna. Ska se var vi hamnar. Här börjar väl naturreservatet vid muren antagligen. Vad för mig det. Ja, där fanns i alla fall en skylt till naturreservatet. En liten information som vi ska läsa på den sen. Här var väldigt fin skog i alla fall. Och, träden är fortfarande gröna här på kusten. Börjar bli en och annan gult blad då. Annars ska vi hösten... där framme ska vi ha dem korta? Ska vi gå fram och kolla på dem? Ja, men vi tar stenen först där. Jaha, okej. Okay. Den stenen där. Fast det är lite någon minnessten här. Här är det en skylt. Privat område, tillträde förbjudet för obehöriga. Privat area, no entrance. Och... Men vetligen så har det varit någon typ av kungligt här inne. Gustav den femte har haft sitt sommarresidens eller varit på besök. Jag vet inte riktigt. Finns det sten? Jag ska läsa om det lite. Till minne av hennes majestät konung Gustav den femte som under 35 julimånader gästat Villa Jövik, lett kabinettskammarherre och statsfru James Keller ristade denna sten 1959, alltså 9 år efter Gustav V:s död. Då. Alltså, han har varit här 35 sommarmånader. Som i en tidigare film va, så berättade jag att Gustav V hade sovit på Tjolöholms slott. Va, men det stämde inte riktigt. Utan det var hans bror som hade varit där. Och Oscar den andra var inte heller där. Utan han var också... Han bodde på Tjolöholm där vid de gamla herrgården som var riven nu då. På 30-40 år fanns ju fordon då, så behövde man inte sova där borta vid Tjolöholms slott, utan då kunde man ju ta sig med bil hit ner då. Men vid sekelskiftet så var det häst och vagn och då bodde man ofta på stället man besökte då. Ja, här står en skylt. Villa Jövik. Det är privatägt idag, jag vet inte vem som äger det. Jag såg på Google Maps att det var ett företag där i alla fall. Vägen heter i alla fall Gustav den femtes väg då. Särö Västerskog ligger detta i. Så här vacker kan en skog se ut. Solstrålarna då inte ner.
Här gillar katten att krypa för att det är massa möss under de här löven. Ja, stora gamla ekar som finns här. Ingen risk att man blir solbränd här nere i alla fall om man hittar i sommaren. Här är skylt badplats, strandpromenad. Här är skylten naturreservat. Jag ska läsa lite om den snabbt. Här är en liten skylt då. 17 orter då, eller ställen som finns i området här. Natur- och kulturreservat i Kungsbacka kommun. Då så finns det lite förklaringar där och siffror på ställen ligger. Ja, lite information här då. Särö och Västerskog lockar tusentals besökare varje år. Den unika kustskogen har varit populär ända sedan 1830-talet då människor började åka till Särö för att bada och koppla av. Men Västerskog uppskattas inte bara av människor. Här har också en rad utan lava, skålbaggar och svampar funnit en fristad. I Särö och Västerskog finns fler gammeltallar och grova ekar än någon annanstans i länet. De äldsta träden spirade redan på 1600-talet och är alltså över 300 år gamla. Redan på järnåldern fanns det Särö-bor här. 2000 år sedan. Undersökningar visar att skogen var glesare än idag, vilket tyder på att järnåldern Särebo lät sina djur gå beta i området. Skogen betades långt in på 1800-talet, men nu har betet upphört. Och när skogen växer igen så mår inte ekarna bra av det, och gammeltallarna. De måste ha ljus. Ekarna kan dö och skugga, står det här. När kreatur inte längre betar i skogen växer den igen och blir mörkare. Det hotar de ljusälskande jätteträdens överlevnad. Därför har länsstyrelsen låtit genomföra röjningar. Idegranens spridning ska också kunna begränsas. Annars riskerar idegranen skugga ut de gamla ekarna. På 1830-talet byggdes varmbadhus och kallbadhus på Särö. Gustav V och kungafamiljen hörde till de återkommande badgästerna, vilket gav Särö en särskild klang som landets kanske mest exklusiva badort. Från 1904 kunde badgästerna ta med sig ett tåg till Särö från Göteborg via Säröbanan, som trafikerades fram till 1965. Det var innan jag föddes 1965. Så att ni äldre tittare som följer våran kanal kanske åkt Särbanan, kommentera det gärna. Och här går en promenadstig som går antagligen till båthamnen där borta, och det är ungefär en kilometer bort. Men vi går upp den här vägen, gör vi. Gustav den femtes väg. Ja, man ser att de har röjt här rejält. Lite kvistar kvar på marken fortfarande då. Annars har varit lite jävvuxet här. Lingon och blåbär finns nog inte i den här skogen. Det finns inget sånt. Det är bara massa löv på marken. Och här är en brevlåda. Och något hus där. Ja, det är ganska glest den skogen faktiskt. Vi får släppa in ljuset till ekarna. Snart börjar vi flåsa för det är backa upp här nu. Ja, där är huset i alla fall. Det var jättefint. Gammal kåk. Det är folk som satt upp fågelhakar i skogen, ser jag. Där är en. Härligt för djuren här. Det är alltså hundar och sånt där folk har hund. Kom hit och promenera med dem. Men det är inte värt att släppa löst då, för det kommer alltid en annan hund annanstans. De måste nog vara kopplade här. Ja, just det ska det vara överallt. Ja, magiskt det ser ut. Ser du? Magiskt. Titta! Titta där. Ser du ugglehålet där eller? Det här. Undrar hur många hyresgäster den håran har haft. Ja, mycket fågelholkar i alla fall här folk har satt upp. Kolla vad mysigt och gott det. Ja. Det är jättefint ju. Hela skogen full med ormbunkar, men ser jag. Där, titta. Där inne. Ormbunkar hela skogen full.
går lite stiga kors och tvärs här i skogen, men så här har någon gått och trampat ner en stig, ser jag ju det. Så att jag undrar vart den leder någonstans. Kanske någon genväg till något. Här ser man ormbunkarna då. Lite spöklikt där. Det är typiskt sån här korpsskog. Att man kan träffa på sig gammelkorpar. Ja. Nu har kommit en knall i alla fall. Det var en jävla backe upp hit alltså. Ja, nu går det neråt igen. En privatbostad eller? Tror du? Ser så ut. Men man kan gå förbi den. Det ser ut att vara någon privatbostad för en grind där och sånt där. Jag tror inte det är något för allmänheten, och där nere ser man ju havet då. Ja, läcker sommarställe om det är sånt. Ja, den här vägen leder till någon badplats. Så att vi har kommit ungefär halvvägs nu ner dit. Oj, kolla. Där. Gammalt hus då. Gammal sån här skorsten byggt. Ja, det är en riktigt härlig bostad där då. Ja, riktigt sagohus är det då. Ha? Tänk om den där häxan bor där i Hans och Greta. Ser den ut som det? Ja. Ja, den båten går fortare än min husbil, våran husbil. Två stycken 300 hästars motorer på den. 600 horsepower. Herregud, den måste skötta i alltså. Jädra vilken båt. Ja, riktigt sagoskog här också. Här. Vi kanske möter rödluvan och vargen här också. Ja, det ligger jättefint i huset där alltså. Det ligger i lä från havet också. Där uppe fint. Det ser ut att vi är två delar på det huset. Det som är stenbyggt där, det är äldre. Och så är det något annat här bak som är byggt i trävirke då. Gud, vilken... Jag skulle vilja besöka inuti den kåken alltså. Fint det har varit. Här kommer en sån här robotgräsklippare. Som inte är så lämpligt att köra. Det är sån här igelkottsmördare är det. Ja, enligt Pluppe på karta så börjar Särö Västerskog här. Va? Men jag är inte helt hundra på det. De har i alla fall ett servicehus här med toaletter. Men de är nog antagligen stängda nu. Soptorna har de där. Se här. Hur är det till badet eller? Nej, badet ska längre ner. Ja, nu är det mitten på oktober någonting och... Det är som toaletterna är öppna, man vet aldrig. Visst fan är de öppna, men det är en bulltoa här. Ingen spoltoa. Toaletterna är öppna, jajamensan. De är inte avstängda. Ja. Medtag, eget papper. Ja, plats för sopor här. Och så är det engångsgrillar där. Badplatsinformation har vi här. Vad heter det? Snäckestrand. Ja, Snäckestrand heter stranden. Utmärkt badvattenkvalitet här i alla fall. En trea i betyg. Tre stjärnor i topp. Det är ju bra det. Snäckestrand heter Kalvens badstrand, ligger lite längre bort. Vi får se om vi går dit bort också. Det är tveksamt, det är en bra bit till. Men vi går upp här och kollar lite. Där finns det någonting. Och vi ser badstranden där bakom klipporna. Ja, den levande döda veden. Här låter länsstyrelsen nedblåsa träd och grenar ligga kvar där de fallit. Visst kan det upplevas som skräpigt om man önskar en skog och parkkaraktär. Men den som vill ha en skog rik på levande varelser fyller bråten en viktig funktion. Hela en tredjedel av skogens invånare är nämligen beroende av döda omkullfallna träd, lågor eller gamla ihåliga träd för sin överlevnad. Då har vi mindre hackspetten då. Taggbock, en skalbagge, långörad fladdermus, jättesvampbal, någon fjärilsliknande. Ja, så är det något som är fnöskticka. Det är de här. Ja, fnöskticka. Det är de här. Där är fnöskticka på bilden, där. Det är svampar mer.
Inte flörsticka, är det? Jo, det är det väl. Jo, flörsticka måste vara svamparna, va? Eller, ah. eller är det den där figuren där? Är det den figuren som är flörsticka? Jag vet inte, jag ska googla på det. Här har vi bokticka och plattticka. Och det är de här svamparna i det, eller de här som växer på trädet. Vad var det jag sa? Ja, du hade rätt. Skogsduva. Columba oenas på latinos. Nu ser skogen ut som trollskogen på Öland. Låga träd. De växer inte så fort då när det blåser och i ett kallt landskap. Här är bara sten överallt. Typ sådana. Kolla den tallen. Kolla den tallen där. Ha? Det är sådana, typ sådana här. Hur kan man växa så konstigt? Är det sådana här gammeltall då eller? Ja, här kommer Jotto ner i alla fall. Det tycker jag klättrar ner här. Jag kan inte komma dit. Jag får gå runt alltihop istället. Nu är ju havet i alla fall och det blåser ganska kraftigt här. Hundar ska hållas kopplade i alla fall i naturreservat. Så är det ganska självklart. Är det snabbt? Ja, där fick jag ta med hatten för den flyger väl av. Det är en rejäl blåst här nere, va? Nu ska vi gå ner här. Ja. Härlig sol. Ja, det var varmt i solen. Fast det blåser. Nu är vi här. Snäckestrand. Åh. Ja, det ser jag. Helt okej strand här för bara. Och här är skogen precis bakom. Om man vill ha lite lä. Från solen bland annat. Ja, den här tomten här vid huset, den går hela vägen fram till vatten nästan. Han har inte strandtomt, har han inte, för utan muren går 10-12 meter på vattnet. Det är strandskyddat område antagligen då. Det går i alla fall vägen till Kalvens badstrand som är lite större än den här snäckestranden då. Det är en bit bort i det. Så nu har vi vattnet ner på stranden och nu är lite mer le här. Nu har vi faktiskt tipsat er husbilsägare som befinner sig i närheten av Göteborg och norra Halland och sådär. Det finns faktiskt gratisplatser också. Det här är en av dem då. Och det finns en badstrand här med, va? Men då är det nog fullt med badgäster på den parkeringen där och kanske dumt att stå där med husbil. Men just den här tiden som är nu oktober fram till kanske april, maj någonting, va? Så är det nog helt okej att stå här med husbil och det finns alltid plats, det finns det. Och själva Särö, den byn, den var väldigt gemytlig, var den. Gamla byggnader och ett par restauranger hade de också. Det är bara tuta hit. Man är som i bilbuna, inte har husbil och bor nära till Göteborg. Besök det här stället gärna, det är fint här. Ja, sån här gulliga kryp finns det här i skogen. Nu ska vi se vad det är för sort. Ja, nu går vi tillbaka till bilen igen och nu är det tyst och lugnt igen. Vi har kommit in 200 meter från stranden, helt tyst är det. Och träden hit still också. Otroligt egentligen. Och där nere kunde man knappt stå på benen, vet du, och hatten flög av. Ja, ja. Vilken väderomväxling. 200 meter in bara. Det är samma backe fast åt andra hållet, nu går det neråt. Ja, det var välbehövlig kaloripromenad. Brände lite. Kommer ut i bilen här snart och dags för en bulle kanske. Men du, en kalori. Ja, jag såg att vi hade två kanelbullar kvar. Jag har spånat in dem. Och ett glas mjölk. Ja, havremjölk. Så
snart börjar du gnägga som en häst. Ja. Ja, nu närmar vi oss parkeringen här och ligger här 50 meter bort bara. Så här ser husen ut här på slänten och vi har någon riktigt önäste där uppe. Säkert havsutsikt därifrån med solpaneler på taket. Då. Och där är en häftig mur de har byggt på den kåken eller vad ser jag ju. Ja, den bygger man inte av hacken där. Ja, den är ju gammal, den muren ser man på stenarna. Nu får katten äta gräs, en tuva hittar de i skogen här. Ja, ska jag klätta upp där då? Här finns lite... Det var så mycket löv på marken ändå, så att men det finns säkert möss här under och sorkar. Vi ska se om hon ser något. Kom då. Lite kvistigt här inne. Hösten har inte kommit riktigt här ändå. Nej, det har gjort det. Massa lönnar. Lönnar heter det lönnar. Men den är ju på väg, herregud. Löven börjar falla ju. Jädra vilken lönn det var här då. Kolla vad tjock den är. En meter i diameter säkert. Nu lämnar vi Särö Västerskog. Vi har varit här i 2 nätter har vi varit här. Ja, första natten kom vi hit ganska sent, 11:30 någonting. Så att vi har varit här en hel dag och nu är det tidig eftermiddag. Så nu har vi vandrat här ut med katten och varit i skogen och gått. Och vi kan det här stället nu så att vi drar lite en runda lite i båthamnen. Bara här och kollar hur det ser ut här nere. Och sen åker vi och handlar. Hemköp. Har de isär och här med stor parkeringsplats så får plats med husbilen. Sen får vi se vart det bär. Vi kollar vid Hemköp så vad vi ska. Ja. Det får vi göra. Ja, här ligger något som heter Särehus i alla fall. Det var någon, var det inte någon spa-anläggning? Vad tror du? Lunch à la carte, take away och fika. Så här ser det ut här nere. Där borta har du Särehus, åt det hållet. Och här vet inte vad detta är för något. Jag bara vänder det borta tror du? Jag tror det. Vi kör dit. Kolla lite. Ja, snackar man att ha havsutsikt här. Det är helt fel. Endast hotellgäster Särehus. Tillstånd erfordras. Hotell och konferens och spa står det tror jag stora skylten där. Jajamensan. Där uppe kan jag inte vända, så jag kör in här och vänder. Här får jag vända. Här, du kan köra rätt ut där. Nej, kan jag inte alls. Nej, kan inte, nej. Ja. Det blåser rejält. Rejält det blåser där, då. Ja. Och där uppe ligger det, Särö hotell, konferens och spa. Det var nog någon restaurang också, va? Jag för mig det, att det var ett målställe där. Det fanns ingen skylt där, precis. Det måste det vara. Där uppe, där är... Ja, där står Särö hus. Ja, det är väl det. Där uppe ligger något också. Där uppe, där tror jag att det är ett privathus. Ja. Ja, park är endast hotellets gäster här, står det. Det var en smal väg hit, eller va? Knappt man kunde vända här inne. Ja, jag går runt där, eller va? Ja, det var vackert där. Ja, det är något ställe där också. Ja, det är Särö båtklubb, den röda byggnaden där. Ja, här har de serverat för glass. Står där. Mjukglass. Det är någon restaurang här, eller kiosk är det nog. Typ bara stängs säkert nu för säsongen. Mm. Här får man stå men inte med husbil för att få plats, tror inte jag. Vilka små platser det var. Lunch. A la carte, take away och fika. Då åker vi till Hemköp. Ja, den här vägen heter Stallbacken. Det är en backe här, va? Och Kullerstinsväg här. Mycket gammal bebyggelse i Särö är det.
Ja, de har byggt vägbyggnader i kullersten också, ser jag ju. Också en konst. Ja, den här byggnaden var gammal, va? Och här är... Jajamensan, här är restaurang Stallbacken på höger sida. Det var den tegelbyggnaden där, tror jag. Nej, vi åker till affären. Nu är det handlat och klart på Hemköp i Särö. Och vi har kollat vad vi ska nu och det är att vi lämnar Halland, gör vi. Vi åker in i Västergötland. Vi kör 39 minuter in i... Ja, 39 kilometer, 39 minuter in i förbi Kungsbacka då, mot inlandet då. Där hittar vi en liten ställplats där i skogen. Det blir ju naturvecka denna veckan då. Vi ska inte stå så mycket i betalda ställplatser och så. Så att häng med, så nästa vecka kommer den filmen. Glöm nu inte att prenumerera. Nej, gör inte det. Nej. Det kostar ingenting. Det är gratis. Vi blir så glada och YouTubes algoritmer gillar det jättemycket. Att man får prenumeranter och man får visningar och man får tumme upp. Så att det gynnar ju oss och övriga tittare som inte har hittat oss sen. Så att vi kommer att ge mycket tips och hur man ska vinterkampa sen också framöver här. Så är det. Ja. Häng med! Amen. Thank you.